Nu befinner jag mig i båset för Primo som har en produkt som heter Cubetto. Som är en av ett stort antal produkter som riktar sig primärt till förskolan och grundskolans absoluta första år. Och de har en produkt för att lära sig att programmera eller skapa enklare sekvenser kan man kalla det för. Och det som särskiljer Cubetto från andra produkter, det är hur det funkar i sitt material. Vi har en träbricka som man använder för att lägga olika koddelar på för att programmera roboten i att gå i en viss sekvens. När man har programmerat den, då ser man hur roboten rör på sig och utför den programmeringen som man har programmerat med hjälp av att lägga uttrycken på plattan. Så vad som är roligt med det här materialet är att hela processen från att så att säga ha en del i en sekvens till att lägga den programkoden i sekvensen och att sen exekvera sekvensen och se förloppet. Alltihopa det sker i ett och samma material, i trä, väldigt taktilt. Det är ett skönt material att jobba med, det är robust och det är väldigt trevligt som ett pedagogiskt helhetssammanhang. Så om man tittar på att skaffa en robot för att jobba med sekvensbaserad programmering i förskola och grundskolans yngre år, då tycker jag faktiskt att man ska kolla in Primo och Cubetto, för den är ett av de absolut mest taktila materialen, och för mig som gillar saker som är i trä, som är hands-on, man har en tydlig känning på hela processen med fingrarna och man kan peka och jobba tillsammans, då är det här ett riktigt härligt litet material. Så Cubetto Primo, spännande liten produkt.